Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi testa massor av nytt smink, men som har gått viralt eller som är verkligen snackisar. Vi ska testa den här verkligen snackisen. Det är en eyeliner som dubblettar som ett franslim. Vi ska snacka om Natasha Denonas absolut senaste foundation-släpp. Ögonskuggs-släpp. Vi ska testa Glowish, som är Huda Beautys nya glow-serie. Jag har även Huda Beautys highlighter-palett. Jag har också de sjukt omsnackade löspudrarna ifrån Pure. Jag älskar Pure, så det ska bli jättekul att testa. Och jag tänkte också att vi skulle för första gången här på min YouTube-kanal, tror jag, prata om Fenty Beautys Bright Fix. Jag har använt den här en hel del, men jag älskar den. Men jag vill visa den här i alla fall. Sen har vi också en liten plump shot. Men vi har massor av roliga grejer här som vi ska testa. Och jag tänker att vi skjuter inte upp det här längre, utan nu kör vi en riktigt härlig testa nytt smink med massa virala grejer. Det första vi ska testa, det är den här Box som har släppt Plump Shot Collagen Infused Lip Serum. Och det här är alltså ett lip serum. Så det är alltså typ som ett gloss med asmycket plumpande. Och det här ska vara den nästa generationens plumpande grej. Den ska inte göra speciellt ont. Den ska funka bra på mina eksemiga läppar etc. Jag har lite läppbalsam på nu. Och det rekommenderar de när man har eksemhud att man ska ha. Men vi ska lägga på den här och se hur den känns innan vi ska lägga på läppstiftet sen. Den får sitta på till dess. Men som sagt, jag har ett tunt lager bara med läppbalsam emellan. Och jag lägger ganska mycket så att vi får se om det känns någonting. Otroligt liksom glansig och skön och återfuktande. Och det är precis vad den ska vara. Den ska vara återfuktande och den ska, oh, nu känner jag det. Jag känner tinglinget men inte ont än. Den ska alltså plumpa läpparna både temporärt och också över tid. Alltså att det ska stimulera läpparna på något coolt vis. Så den pratar jag mer om. Jag ställer den här vid läppprodukterna. Så ser vi hur den känns. Ser vi hur den känns när vi kommer så långt. Men vi ska börja med ögonskuggan. Och jag är taggad. När jag var i Stockholm. Jag tror att ni har sett den hallen. Så köpte jag den här. Det här är Natasha Denonas senaste ögonskuggs liksom snackis. Och oh my god, it is beautiful. Oh, wow, vad fin den är. Och jag tänkte att vi skulle göra något lite grönt som jag har grönt på mig, men alltså den här är så himla fin. I cannot alltså. Så jävla fin. Det här är ju verkligen min typ av skuggspalett. Alltså det här varma, härliga och sen lite grönt. Oh, nu tinglar det som fasen på läpparna. Så taggad. Jag ska gå och ta på mig Natasha Denonas ögonskuggsbas, som är en av mina absoluta favorit ögonskuggsbaser. Ni vet att jag brukar använda P. Louise eyeshadow base, men Natasha Denona är en av få som faktiskt är i närheten av lika bra. Alltså, låt oss börja. Jag använder för övrigt Natasha Denona eyeshadow primer i 01 som är light. Och jag vill bara säga att den här har plumpat som fan redan. Jag känner det, men det gör inte direkt ont. Holy shit ändå. Det är stor skillnad på mina läppar. Men jag börjar i alla fall med färgen Mantra, som är den mörkare gröna, nästan lite turkosaktig, i yttre delen av mitt öga. Ska vi se hur den är. Åh. Titta vad vid. Alltså, jag använder en Sigma E25 som är en av mina all time favoritpenslar. Vilken färg. Vilken färg. Den här skulle min vän Ida dö för. Hon är dock cruelty free. Är Natasha Denona cruelty free? Det känns som att hon skulle kunna vara det. Jag ska bryta bara till min egna spegel. Det känns som att Natasha Denona är cruelty free. Jag ska dubbelkolla det sen och sådana fall rekommendera henne den här, för att hon skulle älska den här gröna. Oj oj oj, nu höll jag på att slänga ner. Höll på jag. Nu slängde jag ner Huda Beauty paletten. Är det bra eller dåligt? Vi får helt enkelt se om Huda Beauty höll när jag öppnar henne sen. Jag drar också in den här i inre delen. Det här är, alltså Natasha Denona har en så otroligt krämig skugga. Alltså de applicerar som en matt skugga. Det ser matt ut etc. Men de är liksom ganska krämiga i sin pan. Och det gillar jag. Också lite smuliga, ramlar ner lite grann, men alltså den här färgen
My god. Jag tar en helt ren pensel och bländar ut den här bara i kanten lite till, så att jag inte drar ut den för högt, men jag vill ändå ha den mjuk och utblåst. För vi ska ju ha en till grön skugga över det här, tänkte jag. Men nu blev det väldigt utblåst, väldigt snabbt. Jag ska givetvis göra det andra ögat med. Men jag tror att jag är direkt. Medan ni ändå är här. När jag ändå har er på tråden, så tar jag den här ljusare gröna som heter Breath. Oh, I'm excited. Och bländar med den här penseln över den här precis. Yes. Den här matchar min tröja så himla bra. Och det var inte ens planerat. Kan ni tänka er? Nej, men de är otroligt krämiga, de här skuggorna. Så de kan vara lite annorlunda att jobba med, det måste jag säga. Men inte på ett dåligt sätt, utan bara som man har det i tanken att det inte alltid är samma. Den här ljusa var också extremt pigmenterad, den gick över den mörka väldigt mycket. Jag bländar den hela vägen upp och sen kommer jag bara lägga på lite nytt av den mörkare gröna. Där jag liksom har slafsat över det. Jag går tillbaka till förra penseln. Och ja, det var lätt, jag behövde knappt någon ny produkt, eller jag behövde ingen ny produkt förutom det som låg i penseln. Och slår liksom bort det ljusa, men kolla. Och I'm not mad about it. Inte alls faktiskt. That's pretty damn cool. If I say so myself. Jag ska göra likadant på andra ögat. Alltså det har bara gått några minuter sedan jag satte på den här läppplumpen. Det gör inte ont överhuvudtaget. Det gör den här, du vet, lite kalla tingling sensation. Men inte ont någonstans. Och de är så mycket större. Oh my god. God, I'm shook. Gillar ni läppplumpar så kan jag nog säga you're gonna like this one. Det är quite, det är ganska mycket fallout, inte jättemycket, men ganska. Nu kommer jag att skära ut mitt half cut crease med en platt pensel. Du kan använda din concealer, ögonskuggsbas, whatevs. Jag använder bara en concealer som jag använde när jag sminkade mig förra gången. Fenty ser inte jättebra till det här. Det här är Pures någonting. Du kan också ta ögonskuggsbasen, jag vet inte vad jag har lagt den här bara. Det spelar ingen roll, jag vet att den här funkar bra. Och sen så ska vi givetvis också då lägga på skimmer. Men det här gör jag nu då över. Jag pratar liksom det här under, du gör det här. För att jag kan inte prata samtidigt som jag gör det här. Så sen kommer jag lägga på ett skimmer på det här. Men det är viktigt att det blir bara skarpa kanter. Det behöver inte vara perfekt. That's the whole point. Wee! Och så nu då när jag är färdig med att skära ut cutcreaset, så tänker jag ta ett skimmer. Jag undrar vilken jag ska ta. Jag tror att jag ska ta den här som heter Luster här uppe, i kombination med Flow som är lite blåare. Så jag tror att det blir Flow och Luster som får vara på mina ögonlock. Och jag börjar med Luster längst ut. Yes! Åh, gud vad fin! Okej, perfekt kombo till den här. Passar mitt hår. Perfekt också. Perfekt, perfekt. Alltså båda de här skimmerna är jättefina. Men för prislappen så hade jag faktiskt förväntat mig lite mer. Skimmerna ifrån att första drönarna brukar vara vansinniga. Och de är faktiskt bara okej, måste jag dock säga. Jag tror dock... alltså jag är väldigt nöjd. Jag är liksom inte missnöjd någonstans. Men... it is really beautiful, I must say. Älskade dock, måste jag verkligen säga, de matta, men väldigt fin mix av skuggor. Jag kommer ju att blända de här skuggorna som jag har här uppe, även under ögat sen. Men, that comes later. Jag gillar ju att göra basen allra först. Men nu då, ska vi testa den produkten som jag har liksom, det här var anledningen till den här videon, ärligt talat. Låt oss nu snacka snackisen ifrån Swatty Cosmetics. Det här är Swatty Cosmetics Lash Adhesive Liquid Eyeliner. Och det är den här som har inspirerat hela den här videon. För den här har gått viralt. Det här är alltså ett frans... en eyeliner med franslim i sig. And I don't know how that's supposed to work. Det står också att man kan använda den bara som eyeliner alone. Så det är inte så att den kommer att kladda hela tiden, antar jag. Of course, smudge and waterproof, so you can stay gorgeous. Men, I don't know, perhaps. Jag tar några av mina favoritfransar, det är de rosa från Your Lashes sommarkollektion. Jag förbereder dem här. Och sen antar jag då kanske att jag borde lägga mascara nu. Jag brukar bara lägga ett litet tunt lager mascara. Jag gör det. Det här är Pat McGrath Dark Star mascara.
Jag bara lägger ett jättetunt svart lager så att de inte... Nu är mina fransar ganska mörka sen jag började med franserum, men... Ja, men så att de inte ska vara beige igenom liksom. Jag är skeptisk alltså med den här swatty eyeliner, det måste jag säga. Men it is what it is, låt oss. Det är som sagt bara en... Det här är så konstigt. Jag är ganska duktig på att lägga eyeliner, if I say so myself. Nu är det extra viktigt då, det är alltid viktigt, men extra viktigt att du når hela, ser ni att jag duttar längst ner i fransraden. Så att du verkligen får limmet hela vägen ner och sen lägger du eyelinern. Och så givetvis lilla vingen, och det kan man inte göra när man pratar, men det går ju fort. Och sen fyller du i den. Så den är svart. Usch, jag vet inte, jag antar att jag inte kan vänta hur länge som helst. Så jag kör väl, jag vet liksom inte hur det här är tänkt att funka ens. Scared. Jag tar en pincett och fransen då från Your Lashes. Holy shit, den fäste sig. Okej. Okay. Inte superstarkt dock. Men den fäste sig ju inte ens. Den fäster ju inte ens. Eller alltså, den sitter lite grann. Men absolut inte som ett vanligt fransliv. Fransliv nu du. Den här fäster sig inte. Hell nah! Jag lägger lite ny här precis. Hell no att det här kommer funka. Nej. Jag vet inte ens. Nej. Det här funkar inte. Bullshit. Gör jag något fel eller? Nu ska vi se. Jag tar av den bara så att den inte flyger av. Flytande eyeliner med franslim. Dark and mysterious like the winter night sky. Man håller käften med alla små grejer. Shit. Det är ett svenskt märke, det här. Såg jag inte ens. Jag skiter väl i så här marknadsföringen. Berätta hur jag liksom ska använda den istället. Så himla oklart. Det står bara att den kommer sitta hela dagen, aldrig i livet. Jag ska testa den andra sidan också innan jag fäster fransarna med vanligt lim. Hela vägen ner till fransroten. Som eyeliner den är väldigt trevlig. Den är väldigt svart och väldigt liksom... Den täcker skimmer... Inte perfekt, men bra liksom. Alltså den guckar ihop sig lite grann. Oj, jag behöver inte peta mig själv i ögat. Svårare än vad man tror att göra det här när man filmar. Jag ska testa igen, men alltså jag kan ju typ inte, jag är ändå proffs skulle jag säga på fransar. Och jag gör ändå det här snabbt. Förstår ni? Nej men alltså. Ja, det fastnade faktiskt här. Nej, det gör det inte alls, kolla. Nej. Okej, hell nah, jag vet inte om jag gör någonting fel. Eller inte. Shake me well. Ja, det gjorde jag väl tekniskt att i och för sig inte. Ska jag göra ett försök till då? Det finns ingenting här som fäster dem. I call bullshit. Om någon annan har fått det att funka, do let me know. Jag sätter på fransarna precis som vanligt. Och sen ska vi äntligen testa glowish. Yes. Så hörni, jag tog en liten paus här mitt i, om ni undrar typ varför håret och så ser lite roligt ut eller så. För att jag behövde ladda mitt batteri lite för att fortsätta. Och då passade jag på att gå ner och börja tvätta, sortera allt tvätt och så. Så nu är jag redo och nu är det dags. För er som inte vet då så har Huda Beauty släppt någonting som heter Glowish. Eller Glowish. Och det är deras Multi-Dew Skin Tint. Finns i en hel hög färger, jag valde färg nummer 2. Jag tror kanske att den kommer vara ett lite uns för mörk. Men den första var väldigt rosa.
Och jag kommer att bli mer solbränd. Vad är det här då? Mer solbränd, men gud vad är det? Solbränd as we go this summer. Så den här tänket vi ska testa idag. Ni kommer att få ett litet wear test. Ni kommer få en check-in och se hur det ser ut efter typ sådär 6, 7, 8 timmar beroende på hur dagen ser ut lite för mig. Men låt oss, det här är en pump med, alltså en squeeze tube med pump. Det är den bästa förpackningen. Och den är så himla fin. Den har som en lite såhär pärlemo utstyrsel. Made in Italy. Och ja, låt oss. Jag har den som sagt då i färgen, den andra färgen som heter Fair Light. Och jag har en svamp där. Ska vi se här. Så ser den ut. Som sagt, den är lite mörk, det kommer den att vara. We'll make it work. Men eftersom det är en lättare täckning, det ser inte ut att ha någon lättare täckning, ska nog inte ta allt det här. Jag tog ut tre pumpar bara för att jag är van och bara full coverage queen. Det ska vi inte ha. Den här ska tydligen vara så glowig och härlig. Nu ska vi se. Ooh. Den ska tydligen vara superlystrig. Okej, den är fan mörk alltså. Alltså jag tittade på den första och bara, nej, den är för rosa. Det var det första jag tänkte. För att jag köpte den här när jag var i butik i Stockholm. För den var slut på nätet. We'll make it work, det är ju inte en fulltäckande foundation och ska inte vara det. Åh, kolla lysten. Så vi kommer få färgen att funka, men bara så att ni vet det så är jag medveten om att den är för mörk. Jag ska vara hemma idag, tvätta, hänga med hunden, redigera. Jag håller just nu, as we speak, på att förbereda mig inför semester. Så jag håller på, du vet, spelar in massa, redigerar massa etc. Så att ni ska få massa god content. Jag kan säga också att den är väldigt, väldigt varm i undertonen den här. Och det var logiskt om de kör ungefär ett varannat. Du vet, varannan kall, varannan varm. Jag hade gärna haft den lite ljusare faktiskt, måste jag säga. Men det är lugnt, vi fixar det med concealern sen. Åh, men alltså kolla lysten, den är sjuk! Alltså, what? Och ärligt talat, alltså typ så här ser det ju lite galet ut, men inte så här. Okej, okej. Ni ska definitivt få en lite närbild på den här. Girl, you look mighty fine. Kolla, do it. Så mycket lyster. Inget typ av glitter eller skimmer. I alla fall inte så långt mitt öga kan nå. Den har en helt fenomenal lyster. Alltså shit. Jag älskar för övrigt lippplumpen. Den har gett mina läppar jättemycket plump utan att göra illa mig. I don't like that. Men alltså jag älskar den här basen, den är så fin. Jag hoppas att den håller sig så här fin hela dagen. Sen är ju då nästa produkt, det är Fenty Beauty's Bright Fix Eye Brightener. Den här är inte ny för mig, men jag har den i färgen Melon. Men jag har testat den här innan, använt den här massor. Men jag gjorde det bara på min Instagram för att jag trodde inte att jag skulle tycka om den så himla mycket. But I really did, så jag tänker att det här blir, eftersom jag inte hade någon concealer. Det här skulle ju vara mer omtalade eller virala produkter. Jag hittade ingen concealer som har varit så där super omtalad, utan det skulle väl vara den här då. Men jag är jätte imponerad utav Eye Brightenern ifrån Fenty. Jag tycker den är jättetrevlig, både på egen hand, alltså utan någon annan produkt på ansiktet. Jag tror verkligen att det är där den skiner som allra bäst, på sin egen hand. Men också att den har en så fin återfuktande formula som jag verkligen tror kommer passa bra ihop med den här Huda Beauty basen. Alltså kolla min hud nu. Holy shit. Nej, men så jag ville verkligen prata om den här, att jag har älskat den här. Så vill ni ha en trevlig concealer nu i sommar som verkligen är återfuktande, dewy, men den som ändå sitter kvar, då tycker jag definitivt att ni ska titta på den här. Speciellt som sagt om ni inte brukar vara full coverage. Oh my lord. My skin is, alltså gud, min hud är så himla fin just nu. Alltså det är galet. Som sagt, den är lite mörk, det är synd. Jag funderar på om jag kanske borde köpa den. Om jag gillar den här lika mycket om några timmar som jag gör nu, då kanske jag borde köpa den lite ljusare, även om den är mer rosa. Det kanske, jag kanske kan få den att funka. Eller så får jag väl gå ut i solen, eller busa mig lite. Wow. Wow, wow, wow. Vad fin.
I really love it. Men den absolut största snackisen på mina sociala medier i alla fall, eller på dem jag följer, det är det här. Det här är från märket Pure och det är deras 4-in-1 loose setting powder. Det är ingen hemlighet att jag älskar Pures basprodukter. De är fantastiska. Det här är deras nyaste concealer och deras tinted moisturizer som jag lever för den här sommaren. Men de här har släppts i 3 stycken färger. Alla 3 är translucent. Jag har fått se dem förut för att jag var på deras svenska distributör huvudkontor i när jag var i Stockholm. När vi vloggade ju fick ni ju se de här och nu har de äntligen kommit då. Det här är translucent. Som är, alltså de kommer så här. Jag måste bara prata om förpackningen först innan vi pratar färgerna. Men det är så här och så kommer en liten sån här svamp som för min del inte behöver vara där. Sen är det som en liten sifter här, det är bara som ett litet hål. Man skruvar, häller ut lite locket och sen skruvar man på igen. Geni. Men i alla fall, den kommer i translucent helt. Sen så kommer den i banana. Och den här banana är lite mer gul men fortfarande translucent. Jag bad faktiskt om alla färger nu när hon frågade vilken färg man ville ha. För att jag ska göra en lite rolig serie här på min kanal snart. Och jag hoppas att jag kommer tycka om den här lika mycket som jag tycker om resten av Pure basprodukter. Men det här är i alla fall peach. Och så att det kommer liksom i en helt genomskinlig, eller vad man ska säga, en med mer gul ton och en med mer rosa ton eller peach ton. Och alla 3 är translucent och ska funka på alla. Men jag tar translucent. Som man då fint skruvar lite på. Och sen häller man ut i locket så kommer det lite så här. Som en, så här borde de ha på alla i hela världen. Jag tar det här på min puff. Det här är en Linda Hallberg puff. Jag jobbar in det i puffen. Och så kan man flicka till så att det inte blir så mycket på utdelen liksom. Svampen som jag hade förut. Dab, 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 dab. Så att inte vi fäster några rynka. Eller snarare produkt i rynka. I'm excited. Alltså Pure, you did this. Alltså, jag vill ha kvar den här superfriska. Gud, den luktar jättegott. Är det pudret, inte svampen? Mm. Oj, det luktar lite sött typ. Så gott. Nu ska vi se här. Dab, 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 dab. Jag är konstant chockad över hur mycket jag tycker om Pures basprodukter. Alltså, de är sinnessjuka. Men alltså, snälla, min bas just nu. Holy pommes. Jag tycker att det är mycket ur fokus. Undrar om det är mina nya lampor som jag inte riktigt är van vid än. Att det blir lite min bas nu, hörni. Ja, vi får se hur det här håller upp under dagen, hörni. Jag har ett litet krämrouge som jag tar innan bronsen och det är från Glowish. Det här är från märket Nude Sticks. Och den här fick min vän Felicia, Brow Felicia, mig att köpa när vi var på Sephora. Det här är Nudies All Over Face Color. Och det här är i färgen Beach Babe som jag ska använda som rouge. Oj, ska jag göra en i taget kanske? Fin färg jag valde. Oj, vilken sheer färg det blev ändå. Inte superlätt att blända, eller jag testar direkt på svampen istället. Där ja. Oj, vilken fin färg. Okej, jag kör den andra sidan direkt på svampen istället för på ansiktet. Det är ju så jag föredrar rouge, jag vet inte varför jag envisades med att dutta på ansiktet. Oh, mycket jag tog! Okej, de här bländade ju som en dröm. Kolla. Superfin färg! De här fanns i lite olika varianter, typ som Dewy Glow, bla bla bla. Jag tror att det här var liksom standardformulan, eller vad man ska säga. Felicia sa att hon älskade de här, jag förstår verkligen. Chatt, jag älskar ju krämprodukter, det är så himla fint verkligen. I really love that color. Men jag är ju så taggad på Glowish bronsen. Och jag tog den ljusaste som fanns i butik i alla fall. Och det är då 02. Den slänger vi också tvanders. Alltså jag älskar den här förpackningen. Den är fyrkantig och själva locket är runt. Det var någon som sa att de tyckte att det såg billigt ut. Men jag tycker det ser asfräscht ut. I really like it. Jag ska ha en helt ren pensel. En sån här stor, fluffig, härlig. Det här är Hiccups som jag älskar. Okej. Ser ut att vara pigmenterade men inte galna. Nu är det lite mörkare bas än vad jag brukar ha.
Så frågan är om jag kommer tycka att den här är lite ljus. Nej. Åh! Kom igen, Huda Beauty! Come through! Det här är alltså inte en kräm, utan det här är en puder... bronzer. Och Huda Beautys krämbronzer som heter Tantor, den är real good. Alltså det vet ni om ni har varit här ett tag. Oj, jag älskar den. Men alltså kolla, alltså gud, jag ser ut som att jag har varit utomlands på Bahamas. Det ser ut som att jag har lagt 7 lager brun utan sol, men alltså I look snatched. I'm just saying. I look real good. Really good. Alltså gud, den här var så fin. Fin liksom lyster i bronsen, inget typ av glitter eller så, utan det är bara som en fin sheen. Mm, okej. Sen har vi också då highlighten ifrån Huda Beauty som jag då slängde i golvet tidigare. Så om den är sönder så är det väl svårt att klandra Huda Beauty för det då. Snälla, vad hel. Haha. Det här är i samma storlek, kanske lite större. Nej, det är nog samma storlek som deras ögonskuggspaletter i den här sizen. Så här ser den ut och jag tycker att Huda Beauty gör riktigt bra highlighter. Så jag tar min Anastasia A23 och så tror jag att jag blandar den här och den här. Så ska vi se, jag valde den här i färgen Light Glow Obsessions. Nu tog jag på fel. Åh. Oh. Okej, okay, alltså. Kolla. Lägg av. Alltså jag älskar highlighter, hörni. Vilken grej. Alltså förlåt, men min bas idag är ju sjuk i huvudet. Det här är den finaste basen jag har haft in a long time. Och då hade jag nog en jävligt fin bas när jag sminkade mig i morse, för jag har filmat 2 gånger idag. Huda Beauty, you did this. You made this face glow. Jag ska bara göra klart ögonen nu. Jag kommer ta samma färg som jag hade uppe nedanför. Så, alltså. Min bas ser unbelievable. I'm excited. Jag tänkte att vi skulle prata om snackisen från NYX. Det här är deras NYX Lingerie XXL. Jag har sett omåtligt många videor om det här på TikTok. Men innan dess så vill jag bara prata om den här. Det har verkligen pumpat mina läppar. Gjorde inte ont överhuvudtaget. Mycket taggad på att fortsätta använda mer. Men vi ska lägga på ett sånt här liquid lip. Jag får väl chansa på en färg. Nu ska vi se. Lite varm kanske. Jag kanske gillar den lite mer rosig. Rosig. Den här kanske. Jag chansar på den här då. Det här är alltså deras XXL Lingerie i Expose Me. Expose Me. If you know what I mean. Och jag är inte jättebig fan av liquid lipsticks, men den färgen blir bra. Med det sagt har NYX verkligen dödat det på läppfronten på senaste. Grrr. Okej, jag gillar verkligen den här färgen. De är väldigt såhär, velvety. Känns väldigt bra, vi får se hur den sitter helt enkelt. Så här ser allting ut, det var allting som jag tänkte testa idag. Och jag tänker som sagt att vi gör ett wear test. Och ni kommer bara få en enda check-in, och det är innan jag ska ta av mig sminket. Jag ska försöka ha den i så länge jag kan. Minst 6 timmar kommer det i alla fall att bli. Så får vi se hur det känns, men det känns och ser sjukt bra ut. Förutom då att basen är lite mörk för mig, men det gör inget. Så, ja, sjukt fint. Vilken tycker ni är bäst om hittills? Ni lämnar väl kommentarer och berättar, den här ögonskuggan är ju dödlig. Men ja, vi syns igen om 6 timmar, minst. Tjena! Jag skulle inte säga att jag glömt bort er, men jag har glömt bort er. Jag glömde helt bort att jag gjorde ett wear test. Nu har det gått 10 timmar nästan, klockan är skitsent, jag är skittrött. Så låt oss wrap upp det här först. Supersnabbt liksom. För det första så ser min bas galen ut. Alltså den är så jävla fin. Alltså jag fick en komplimang på ICA idag. Nej, det var på Willys. Och hon bara, wow, vilket fint smink du har. Och sen hon bara, gud din hud. Och jag bara, sir, I know. Jag har ingen större, alltså basen sitter perfekt, som sagt det har gått 10 timmar. Vi har varit på lång promenad, jag har bytt om typ 4 gånger. Vi har varit i storhandlat, jag har tvättat, jag har gått liksom, jag har städat, jag har massor och basen sitter där den ska. Den sitter också jävligt bra där den ska.
Ögonskuggan sitter också väldigt, väldigt fint. Inte perfekt. Alltså den har åkt ner lite så. Men alltså ärligt talat, vilken ögonskugga gör inte det. Mina ögonbryn ser fan, ta med satan, perfekt ut. Och vad ni undrar vad jag använder på dem, så använder jag typ varje dag den här nu. Det här är Catrice Brow Fix. Den kostar typ 50 spänn. Och är löjligt bra. Brynen sitter ju onekligen perfekt. Det som är den stora förloraren i den här videon är Swatties eyeliner. För den funkar inte. Fransarna fäste inte. Jag har också försökt att göra så här efter videons inspelning. Förstår ni? Målat upp ganska mycket så här. Dutt, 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 dutt. Och sen direkt liksom. Jag kan ta en annan för här. Som jag inte vet vad jag lagt. Jo, här. Alltså det fastnar inte. Ja, kanske jättelite. Men jag har också lite lim kvar på de här fransarna som jag... Alltså, I can't make it work, okej? Okay? Jag har verkligen, verkligen försökt. I don't like it, så jag tycker inte ni ska köpa Swatties. Allt annat perfekt. Basen är magnifik, ögonskuggan är bra. Jag vill dock säga att Swatties inte har försvunnit någonstans under dagen. Den sitter jättefint som en eyeliner. Så, I'm very excited. Men jag är löjligt taggad på Huda Beauty foundationen. Jag dock måste jag väl köpa en ljusare färg för att jag ska kunna använda den omedelbums. Om jag inte bestämmer mig för att busa eller så. Orkar jag det? Liquid lipsticket är för övrigt torr som fan. Jag kommer inte använda det förrän i höst. Nej, nej, nej. Inte ens det. Förresten, jag är ännu torrare fram till hösten tänkte jag. Jag tänkte när det byter årstid, men det blir fan inget bra det heller. Det var inte min grej. Jag föredrar mycket mer deras andra läppprodukter, för de har så mycket fina läppprodukter. Och det är så bra. Nu är jag så fucking trött. Jag ska gå och lägga mig för länge sen. I'm very tired. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Tryck jättegärna tummen upp på den här videon. Det hjälper jättemycket. Så syns vi igen i min nästa video.